Stor applåd åt folk för Lukas Kos nya bygge. Wow, jag kan bara säga wow. Det är första gången jag ser på riktigt. Ja, jag vet ju inte om du tycker det var det. Det var byggens fina skull, men ja. Och då kan vi också över bilmodell. Vad är det för bilmodell? Det är en Honda Genesis, en lite speciell modell av den här faktiskt, en R-Spes. Jag spår ju det så. Det är brembobromsar och sådär på den som är lite roligare än bakom. Alltså inte att förväxla med